Hej! Vad kul att du vill starta företag tillsammans med andra. I den här serien så får du lära dig de viktigaste delarna inför starten av ett Tillsammansföretag. Jag heter Alexander och är företagsrådgivare på Companion Och Idag ska jag berätta för er om valet av företagsform. Idag så ska vi prata om företagsformer. De fyra vanligaste är enskild firma, handelsbolag, aktiebolag och ekonomisk förening. Och så kommer vi djupdyka i de två sistnämnda. De är nämligen vanligast när man startar företag tillsammans. Och vilken företagsform som passar er bäst, ja det beror på era behov. Utgå ifrån er affärsplan och titta på er affärsidé, er budget och er organisation. Om ni inte har gjort en affärsplan än, så kan ni se det i vårt tidigare avsnitt hur ni ska gå tillväga. Skillnaden mellan de olika företagsformerna handlar framförallt om ägandet, ansvaret för företagets skulder, krav på insats och revisor och beslutsfattandet. I den enskilda firman så finns det bara en ägare och det är du själv. Du är personligen ansvarig för företagets skulder, men det finns inga krav på varken insats eller revisor. Och besluten, ja, de fattar du själv. I handelsbolaget så är det minst två ägare. Ni är personligen ansvariga för företagets skulder, solidariskt, vilket innebär att om en ägare skulle få en skuld, så kan också den andra ägaren bli personligt återbetalningsskyldig. Det finns inte heller här något krav på varken insats eller revisor. Och besluten, ja, de fattar ni utifrån en ägare, en röst. Aktiebolaget består av minst en ägare. Ni är inte personligen ansvariga för företagets skulder, såvida ni inte begår några olagligheter förstås. Och det finns krav på revisor, men inte om ni är ett mindre bolag. Det kan ni läsa mer om i beskrivningen. Insatsen är minst 50 000 kronor. Och besluten, ja, de fattar ni utifrån aktieägandet. Den ekonomiska föreningen består av minst tre personer, Ägarna kallas där också för medlemmar. Ni är inte personligen ansvariga för företagets skulder, vilket gör företagsformen minst lika säker som aktiebolaget. Det finns det krav på revisor, men det behöver inte vara en auktoriserad revisor. Och insatsen, ja, den bestämmer ni själv. från en krona och uppåt. Och Besluten fattas demokratiskt. En medlem, en röst. Andra sätt att organisera sig på är genom stiftelse eller ideell förening och det kan ni också läsa mer om i beskrivningen. Aktiebolaget och den ekonomiska föreningen är lika varandra i strukturen. I aktiebolaget kallas ägarna för aktieägare och företaget består av minst en ägare. I den ekonomiska föreningen kallas ägarna för medlemmar som ska vara minst tre. Ägarna startar företaget och väljer en styrelse. I aktiebolaget ska styrelsen bestå av minst en person samt en suppleant som kan träda in i den andra ledamotens ställe om något oförutsett skulle hända denne. I den ekonomiska föreningen ska styrelsen bestå av minst tre personer. Till styrelsen kopplas en revisor. Styrelsen kan sedan utse en VD samt fatta beslut om att anställa sig själva eller andra. Ägandet och inflytandet fördelas i aktiebolaget i relation till det aktiekapital ägaren lägger in. I den ekonomiska föreningen betalar varje medlem samma insats och har samma inflytande. Om medlemmar tillkommer i en ekonomisk förening lägger de nya medlemmen in lika stor insats som de tidigare och lämnar någon föreningen för att den tillbaka sin insats. Medlemskapet i den ekonomiska föreningen är öppet. Det innebär att alla som uppfyller de kriterier ägarna beslutat om kan bli medlemmar. Kriterierna beslutar ni i stadgarna, som är företagets regelverk. I ett aktiebolag måste någon sälja aktier om en ny person ska kunna bli delägare i företaget. Och Ska någon lämna företaget måste det finnas någon som ska köpa dennes aktier. Hur processen vid försäljning av aktier ska gå till beslutar ni om bolagsordningen, som är aktiebolagets motsvarighet till den ekonomiska föreningens stadgar. Är ni minst tre och vill dela ägande och inflytande demokratiskt, bestämmer er insats själva och vara fria från personligt ansvar för företagets skulder, ja, då kanske ekonomisk förening är någonting för er. Om ni är färre än tre och vill dela upp ägandet i relation till insatsen, men ändå vara fria från personligt ansvar för företagets skulder, ja, då kanske aktiebolag är någonting för er. Och ni kan byta företagsform. Det gör ni genom att starta ett nytt företag och överlåta era tillgångar till det nya företaget. Så valet av företagsform kan förändras med tiden. Så för att sammanfatta. Idag har vi pratat om de fyra vanligaste företagsformerna som är enskild firma, handelsbolag, aktiebolag och ekonomisk förening. Och Vilken företagsform som passar er bäst, ja det beror på era behov. Utgå från er affärsplan. De vanligaste när ni startar tillsammans, det är just ekonomisk förening och aktiebolag. Och Det som skiljer dem åt, det är framförallt insatsen, beslutsfattandet och ägandet. Hos kompanien så kan ni få rådgivning kring vilken företagsform som passar er bäst. Tack för att ni har tittat! Nästa gång så ska vi prata om kooperation och hur de kooperativa principerna kan hjälpa er att starta ett lönsamt företag. Vi ses!